Mitt namn är Carl Sundstrom. Hösten 2015 blev jag antagen till filmskola i norra Sverige. Där träffade jag naturfotografen Robin Eriksson Franzen och Nathaniel Pelleka Erlandsson. Trots att vi kom från helt olika delar av Sverige blev vi genast goda vänner och vi antog oss flera projekt på sidan av skolan. Det var en perfekt kombination av mina idéer, Robins prisbelönta kamerarbete och Nathaniels intresse i ljudupptagning. Vi producerade flera kortfilmer och otaliga gånger åkte vi ut för att fånga det vackra i naturen. Men sedan en dag så bestämde vi oss för att göra någonting längre. Vi bestämde oss för att göra en långfilmsdokumentär där vi skulle spendera en hel vecka någonstans ute i den svenska vildmarken. Jag tror att det började när vi höll på att diskutera en annan dokumentär vi skulle göra. Det var också i naturen och vi ville hitta ställe vi skulle stanna på. Och Carl han droppade ganska spontant Häxsjön. Och just den platsen, liksom, den intresserade Nathaniel på ett visst sätt för att det var ett gammalt kulturmärke om man säger så. Det var ju vid tiden de hade bränt häxorna förr i tiden och det var där de hade utfärdat de här oerhörda häxtesterna. När de dränkte kvinnor och ja, även för viss del män, men oftast kvinnor för att de hade haft samlag med djävulen och höll på med häxkonster och sånt. Och Nathaniel tog snabbt intresse i den delen. Så ska vi spela in en dokumentär och då var det, jag tror det var Nathaniel som snackade om, kan vi inte vara en vecka vid häxkorn liksom? Och jag kände ju direkt att fan, det här känns ju inte alls bra att vara en vecka vid häxkorn liksom. Det kändes ganska obehagligt tyckte jag liksom, innerst inne. Jag tror inte jag sagt det till dem ens. Jag tror inte de vet om att jag tyckte det kändes obehagligt. Men jag tyckte det. Jag tyckte det verkade ganska läskigt om man skulle vara där en vecka liksom. Men jag tänkte det var inget farligt. Jag tänkte det var så gott som en turistort. Sen gick det någon månad tror jag. Och vi började snacka om det igen. Men då sa Carl som jag tatuerade på lite grejer att det var ett naturreservat. Och vi fick inte vara där så länge. Så vi skrotade ner den. Och det tyckte ju vi var väldigt tråkigt. Men vi tänkte ju, man kanske ska titta upp lite mer egentligen. Så jag pratade då en dag med Robin Franzen att vi ringer till kommunen och hör liksom vad de har att säga. Ja, hallå. Mitt namn är Carl Sundström och jag ringer från Kalix. Jag tänkte bara höra med dig. Vi är ett gäng härifrån Kalix som kommer göra en dokumentär nere i Västernorrland och jag tänkte kanske ställa dig några frågor. Jaha, ja, det låter intressant. Ja. Det är bara att fråga på. Ja, okej. Okay. Jo, men nu är det så här. Vi kommer följa den gamla häxleden ut till Häxsjön. Och jag tänkte ha... Häxsjön? Han visste ju helt klart vad det var liksom vi snackade om direkt. Det märkte man. Och då var det liksom så här... Ja, men Häxornas sjö, liksom. Ja, men... så bara snacka om det där. Så det var snacka om att det fanns en... Alltså, en inofficiell. Och en officiell Häxornas sjö. Jag hade tydligen med mina vänner tidigare varit ute vid en inofficiell häxsjö. Alltså inte den riktiga. Och jag tänkte, vad är det här egentligen? Jag förstod egentligen ingenting. Okej, okay, men alltså... Den som jag var vid, alltså... Alltså, varför finns den inofficiell? Ja, för att den officiella, den är lagd. Den går inte an, den används inte längre. Jag fattar inte liksom. Och jag var så chockad just för att Carl berättade om det här. Liksom, att han har varit där med sina barndomsvänner. Och sen så är det inte ens den sjön han har varit vid. Han har inte varit vid den sjön liksom. Alltså, varför den är avstängd då? Jag är ingen expert på ämnet. Jag har bara hört, vi stängde av honom bara ett par år sedan. Men ja, du kan ju prata med honom på en tidigare guide. Jag hade ju ett par guider i tur runt omkring, men som sagt, de är ju nedlagd nu. Men alltså, kan man gå ut i den riktiga? Alltså,
Alltså han avrådde oss att åka dit liksom. Till den officiella. Han sa där, åk till den inofficiella. Det ser likadant ut liksom. Både jag, Robin och Nathaniel var ju... Vi kanske inte direkt var skärrade efter händelsen. Men vi kände liksom att det här måste vi undersöka vidare. Och kommungubben nämnde också att det hade varit guidade turer ut dit. Men bara ett par få stycken sa han. Och han skulle be guiden ringa upp oss vid ett senare tillfälle. Och vi tänkte ju bara, han lät ju väldigt konstig på rösten, den här mannen på kommunen. Och då sitter jag, Nathaniel och Robin i efterhand och diskuterar här. Vi måste åka dit på den här resan liksom. Vi måste ju se vad det är med den här platsen. Varför finns det en officiell och varför finns det en icke-officiell? Det känns som om de döljer någonting. Vad skulle det vara som de döljer? Ja, att liksom en kommun som stänger ner det liksom. Jag känner att det är... Ja, men precis. Det är skitkonstigt. De säger att det bara varit 4 guidade turer dit. Det känns liksom... Varför fortsätter man inte? Okej, kanske pengarproblem. Då skulle man väl inte vara avstängd? Nej, jag skulle vara avstängd? Jag skulle öppna upp en till sjö som kallas sexsjön. Men som inte har något med det att göra. Jag menar, jag känner också att det är ganska galet. Jävligt mysko. Ja, men varför säger han så där? Nu måste du fan... Jag skulle inte rekommendera det. Det är ju någonting bakom. Man säger inte bara så annars. Och sen börjar prata om en inofficiell och en officiell. Det här måste ju vara big news för dig som har bott där i livet. Helt plötsligt hände det underligaste man kunde förvänta oss. Han från kommunen ringer faktiskt upp igen. Vi hade gått runt och skojat att nej, den här killen han kommer aldrig ringa upp. För att han lät ju så chockad. Så vi var minst lika chockade när han ringde oss. Och ja, vi lyfte på luren, vi pratade med han. Han säger att guiden kommer ringa oss. Så han har uppenbarligen gett vårt nummer till den här guiden. Vi blir ju grymt nöjda. Men ännu i det här samtalet så då avråder han oss att gå till den här sjön. Jag tänkte vi pratade om sjön också. Ja, precis. Ja, det är mycket bättre att åka den där. Den är... Yes. Hans fru kanske har försvunnit i skogen. Hans goda vän kanske har försvunnit. Någon han känner har försvunnit. För någonting stör han som fall. Men jag fattar. Det enda jag inte fattar. Att om det nu är något som stör han så jävla mycket. Varför ringde han oss 2 gånger då? Varför sket han bara inte att berätta saker? Varför sa han inte från början? Varför frågade han svaret på? Det blir bara skummare och skummare. Så jag... Det ska bli intressant. Det känns som den där killen kommer sitta där med kikare. Han kommer sitta där utanför den där... Men han vet inte när vi ska vara där. Nej, han vet inte. Han har inte frågan när vi ska dit. Men han sa ju fortfarande idag, bara gå inte dit. Gå till Det är helt fallet. Det är sjukt. Vad tror du att guiden kommer säga till oss? Ingen aning. Jag tror han kommer berätta om hemskheterna som hände där. Kanske någon händelse som har hänt under guidade turerna eftersom att de inte har dem längre. Det är något som har hänt. Något har ju hänt. Någon i ledet från guiden eller guiden kanske hittar något. Och fan vet jag, kanske hittar någonting där. Som de inte vill att allmänheten ska veta. Det finns ingenting på Google om den här sjön heller. Ingenting? Nej. På någon annan sökmotor då? Det har vi inte kollat än, men på Google och Wikipedia står det inte ett smack. Vi sökte också oerhört mycket på internet efter just häxleden och häxornas sjö. Häxleden är det som leder ut till häxornas sjö. Och det fanns oerhört tunt med information där. Så att men efter mycket om och men så till slut hittade vi 2 års beslut från kommunen. Där det sa att 2006, då är det bestämt att till sommaren ska de öppna häxleden. Årsbeslutet 2007 säger tvärt emot. Där säger de att det är nedstängt. Alla pengar har bara kastats tekniskt sett i sjön. Och att vi blir oerhört förbryllade av det här. Vi kan inte begripa varför de har gjort på det här viset. För att varför spendera så där mycket pengar och sen bara klappa ner efter de har haft öppet 2 månader sommaren 2007. Så vi blir bara mer och mer intresserade av det här. Vi måste gräva vidare.
Och dagen är på. Då ringer. Okänt nummer. Hjärtat och pulsen höjdes ju liksom. Det var jättespännande. Det var guiden som liksom... All den här mystiken och att det är förbjudet och liksom, fan, vad ska man få reda på nu liksom? Det var ju helt galet. Men varför är den nedlagd? Du säger kraftgator, alltså den här sjön, jag har ju varit ute lite på och tittat på kartor. Alltså närmsta kraftgatan ligger 4,5 kilometer därifrån. Det är inte jag som styr kommunbesluten, jag jobbar bara som guide. Är det någon som du lägger ner, så är det med det. Okej, okay, men hur var de guidade turerna där ute? Ja, jo, precis, men... Det är så mycket grej natur som här. Man går upp till sjön, tittar på historiska platser, du vet, det gamla vanliga. Kappar av ner den här skiten. Ja, absolut, men... Och det var tack vare kraftgator, de klappade ner det. Kraftgator, du frågar kommunen vad de slår ner, jag jobbar bara som guide. Okej, men... Skulle du rekommendera att vi gick ut dit? Men alltså, alltså är det bara dålig täckning där uppe? Jag är lite skeptisk till den här grejen att kommunen lägger ut, jag tror att det var 39 000 kronor, jag tittade på en årsbeslut från kommun tidigare. Och de la ut 39 000 och det var nedstängt bara på någon månad. Det var 4 resor. Kan det ha någonting med själva häxbränningen att göra? Eller häxprocesserna? Okej, tack, men I slutet av samtalet, det här konstiga samtalet, då frågar han liksom guiden, kommer han aldrig glömma liksom, och då frågar han guiden liksom så här: Finns det något övernaturligt i skogen? Jag har suttit och skakat. Sån där jävla skit. Kan du fråga någon annan om? Och sen lägger på. Hallå på. Det där berörde han. Det där du hörde han stammar på rösten hela tiden. Jag visste inte vad jag skulle säga. Alltså, ni får vända er till kommunen. Folk går vilse och... Folk är ju försvunnit där. Han säger ju själv. Folk har bokstavligen försvunnit. Fan, vad är det? Åh gud. Alltså man ser man går vilse. Helvete.
satan vad han varit... Fan vad han... Det där tog på han. Jag är alldeles skakig i händerna fortfarande. Jag kan inte hålla kameran stilla. Alltså jag börjar helt ärligt fundera på om det är så jävla bra idé att gå ut på riktigt nu. Nej men för fan. Varför skulle han bli? Han blir ju... Han är en guide. Han har guidat människor där. Han tror att han är övernaturligt. Det är inte så att han säger nej. Han blev ju rädd och arg. Han var rädd och arg. Men det finns ju... Fan, sånt här jävla skit får ni fråga någon annan om. Så lägger han på. Det beror han, är bara... han har varit med om en jävligt skit där på Garretuna. Och sen att folk försvinner. Han är gammal guide. Han har säkert guidat folk där. Och folk har försvunnit när han har guidat dem. Och han har väl där på sitt sinne för att de har försvunnit. Det kanske folk han har guidat ut som har försvunnit som har aldrig kommit tillbaka. Så han har liksom... Och då känner han, det är mitt problem. Det är jag som har gjort att de har kommit vissa. Det känns som det kan vara något sånt. Vi måste ha batteriet efter det här. Och han sa ingenting. Han sa ingenting att, nej men spöken och sånt, den är löjliga, sånt där finns ju inte. Nej. Ah, Gud, men det, satans. Det beror bara på vad man tror på också. Folk försvinner, mottagningen dör och... Men jag ser det själv, du frågar kraftgatsen, tar upp det med kommunen, för han kan inget svar på det, för att det stämmer ju inte. Vi satt ju och diskuterade i typ 35-40 minuter om det här samtalet och lyssnade igenom ljudklippen typ 10 gånger tror jag. Och vi fattade ju liksom inte att det här samtalet har hänt. Det kändes liksom overkligt. Alla började bli riktigt nervösa vid det här tillfället. Att varför vill de inte att vi ska gå ut dit? Nu är det 2 stycken, en från kommunen och en före detta guiden som avråder oss. Och han vill inte prata någonting om det övernaturliga. Han skrattade inte ens bort det. Han skulle aldrig i hela jävla havet bli sådär förbannad om man inte varit med om det övernaturligt med häxor. Kan jag lova er? Om man är annars skulle han typ bara skratta. Om det varit en vanlig skog som han gått omkring i, om det varit så lite som helst. Ja. Han hade bara skrattat bort det. Ja, han hade bara övernaturligt. liksom. Men nu vart han, det där låg fan nära hans hjärta, han har varit med om någon jävligt stark, kan jag säga. Men vi vet inte vad han har varit med om där ute. Nej, men någonting jävla övernaturligt är. Oavsett om det inte är övernaturligt, inte så har något hänt som har fått honom att tro det åtminstone. Ja. Annars skulle inte bli förbannad. Jag kände bara, något är fel, det här är dumt. Varför ska vi åka och kolla på en plats där folk har försvunnit? Det är just, visst, det är intressant, men är det värt det, liksom? Folks bilar står kvar, säger guiden i telefon, och han får leta upp dem liksom. Vissa har han inte ens hittat, typ. Men trots det så ville speciellt Carl väldigt gärna ut dit. Han var nyfiken på stället. Och till en början så hade han övertygat både mig och Robin att följa med. Men jag började fundera senare på om det verkligen var värt det. Guiden sa till oss att han ville inte att vi skulle gå ut dit. Han sa att vi skulle gå till vilken annan sjö som helst. Och jag tänkte, jag är inte sån som tror helhjärtat på övernaturliga saker, men det var samtidigt, någonting hade hänt där. Annars hade den ju tillåt oss att gå ut utan problem. Alltså vad kan det vara som är där ute? Att det finns en anledning varför man inte vill att vi ska gå ut. Det är fan ingen aning, jag kan inte tänka mig vart jag har. Nej, det är omöjligt att spekulera. För det är ju en fet turistattraktion. Fast det där är ingen fet turistattraktion dit vi ska, det är bara bort. Ja, och det var i... 4 hela turer. Ja, liksom. Precis. Men jag menar liksom, om Häxberget drar oss mycket, varför ska inte sjön dra lika mycket? Jo, men de hade ju en annan sjö som de inte ens är ärliga att säga att det är härifrån. På riktigt. De har ju ljugit för många som helst. Ja, och det är ju det jag menar liksom. Låt oss säga det måste ju vara miljön. Det måste ju vara att det är sunkig mark, det är bergigt, det är halt. Folk har ramlat slag i sig som kommer åka till med helikopter och massa elände. Det finns inga ordentliga stigar. Genvuxet, sunk mark. Det är sånt det måste vara. Det måste vara satan svårt att ta sig fram där. Men då hade man gjort stigar. Då hade man dragit upp riktigt fina stigar. Sen så sitter vi och snackar en dag hos Carl liksom om det här, och då säger Nathaniel att han,
Han hoppar av liksom. Han hoppar av. Han vill inte liksom... Han vill inte vara med på tåget längre. Han känner ett obehag. Han känner att det här vill inte jag vara med på. Alltså jag kan inte liksom säga emot han. Jag dömer han inte alls. Jag förstår det. Jag hade också gärna hoppat av om jag visste vad som hände där ute. Det säger jag. Alltså det... Jag är fan glad att man sitter här. Jag är jävligt glad att man sitter här. Efter det som hände vid sjön liksom. Okej, jag tyckte jag såg något på den sidan sjön, tror jag. Alltså helt ärligt. Det såg ut som något mörkt rörde sig på den sidan sjön. Nu håller vi precis på att packa bilen. Så nu var en bilfärd kvar. Jag vet liksom inte. Jag vet inte om det här känns bra eller dåligt. Det känns intressant. Men... Ja. Nu är det bara att åka. Nu är det dags. Hur känner du? Ångrar du dig? Alltså, är ni säker på att ni ska åka ut då? Ja, jo, ja, jag kommer åka ut i alla fall. Jag med. Nej, jag tänker, ja. Är du orolig för oss? Ja, men det... Guiden sa ju att ni inte skulle hit. Ja. Mm. Jag vet inte, ja. Men det är ingen som är... Det är bara skogen, Nathaniel. Det enda som jag kan tänka mig att det är dålig terräng att gå i. Att det kan vara lite sunkmark och bergigt. Men vad fan, det är väl bara att ta det försiktigt. Och vi kommer ju åka dit medan det är ljust. Vi skulle aldrig åka dit om det var kolsvart liksom. Jo, men det är klart. Men... Det är bara kort att de skulle kunna säga det om det var så. Nej, men som sagt, han verkade ju lite nervös tycker jag. Men han sa också att han skulle ringa fler gånger idag. Han kanske inte ens får tag på oss. Nej, den chansen finns ju. Ska vi fara? Är du redo att fara? Får gå så gott som vara där. Jag tänker inte hoppa av, jag har sagt det. Jag kommer inte låta dig bli skadad själv. Nej, men det låter bra. Ut i skogen på en grusväg liksom. Hur långt som helst, flera kilometer ut i skogen liksom. Inget hus någonstans. Kolla på kartan vi hade skrivit ut och bara nu närmar oss. Tog en jävla bit att komma till första sjön, men gjorde vi. Så fortsätter vi åka liksom. Vi vet att det är mellan de här två sjöarna. Sen åker vi en bra bit till. Sen upp för ett krön liksom. Och det är då jag ser de här skyltarna. Här, kolla. Stopp. Obehöriga. Nej, det här är obehagligt.
finns en lapp i alla fall, tror jag. Va? Det sitter någonting där. Jag förstår så där för. Åh, det här är fan sjukt. Det där var obehagligt. Kolla på det här, kolla på det här, kolla på det här. This is fucking creeping me out, man. Det här är precis... Det sitter skyltar. Obehöriga äga ej tillträde. Det är en gammal handikappskylt också. Här är en till skylt. Sådär då. Textledaren. Är du seriös med mig? Har vi hittat den? Ja. Vill du läsa upp i kameran? Välkommen till häxleden som leder till häxornas sjö. Följ de uppsatta banden om ej guidad tur. Att gå i samma fotspår som de dödsdömda kvinnorna gick i väntan på sin egna död. Oj, fortsätt, fortsätt. Jag vill höra. Okej. Nej, men jag filmar. År 1668. I Torsåker startar den största häxhysterin i världen någonsin. Det står massa olika information om den här leden. Det står vilka som har blivit bränd på bål, hur många som har blivit bränd på bål, vad som har hänt där ute. Och i sista stycket där står det ju något av det mest obehagliga i min mening. Mörkertalet är fortfarande stort om hur många som tappar livet under denna mörka tid i Sveriges historia. Förutom bränningen på bål och halshuggningen skedde även de ökända häxtesterna. Det förnekades länge av Svenska kyrkan för dess brutalitet och för att det utfärdes även efter straffet på trolldom avskaffades 1779. Det blev först historiskt erkända 1898 av Svenska kyrkan under styret av pastor Knut Ullisman från Korpberget beräknas det ha avrättats över 250 människor i skogarna norr om Bålstabruk. Guidade turer var söndag från 2007-06-10 till 2007-08-30, 9.00 till 19.00. Some fucked up shit, man. Some fucked up shit. Varför är det så här? Varför vill de inte att vi ska gå in här? Varför är det skyltar uppsatta? Det är helt klart andra som vet om den här platsen. Kommunen? Då är bara frågan vart ens leden går. Vi får navigera oss med karta. Här kan man fälla träd också. Alltså, du driver med mig. Men det där är ju garanterat när de skotar ner. Mm, eller hur? Garanterat när de skotar ner. Ligger redan stenar och skit. Någon jävla sjuk... Sjukt jävla skämt det här. Kolla hur den ligger ens. Men den är väl avbruten? Kom igen. Okay. Ja, men stenarna. Det är någon som har lagt dit bara, eller? Det är bara någon som har lagt dit stenarna var för kul, eller? Bara för att skrämma bort folk, är det där du tror, eller? Ja, men det kan ju vara så. Vad är det här för något? Kolla på skiten, det är helt stört ju. Grejen att det finns ingen jävla stenar i den här skogen, för stenarna är fan vid bilen där borta. Det kanske är de som jävlas, de som vi pratar med. De kanske har ett practical joke, de kanske är i skogen och väntar. Men då kan ju vara ute i skogen för. Nej, men då kan jag åka hit och lagt en sten här bara för att skicka ur oss. Också för att vi kanske inte ska dit. Mm, ja, jo. Någon vill inte att vi ska ut hit i alla fall. Frågan är vem? Men det kan ju vara ett litet barn som har lagt upp dem. Ja, säkert för ett litet barn vet jag. Kolla här. Kolla här, Carl. Här är ju också jävligt roligt att se. Ja, vad är det där? Det är bara en gammal solbrills. Ska vi gå in i den här skiten nu? Fattar du inte? Hur känner du? Jag känner att det här är en jävligt dålig idé. Men... Leave no man behind. Ha? Nej, Nathaniel lämnade ju oss behind.
Så att du har ett aktivt val. Vi får det bara överstökat nu. Det är ljust, så går vi nu. Och sen slår vi med tält i skogen. Och sen är vi tält i hela jävla natten. Jag kan i alla fall vara i tält hela natten. Jag tänker inte bura det jävla tältet om jag hör någon ljud i alla fall. Sen går vi tillbaka i morgon bitter. Det borde vara fine. Ja. Det känns som man är i Blair Witch-filmen typ. Det... Jag kan inte säga att det är någon känsla av att... Det är ingen känsla av att vara stolt över det. Nej. Och jag känner så här, fan. Om vi ska gå in i skogen, då går vi nu, sa jag. Nu går vi. Och då ringer Nathaniel. Ja, hallå. Hallå, det är Kalle. Hallå, Nathaniel. Hallå. Hej. Hej. Hur är läget? Hallå? Jag hör inte. Vad säger du? Hallå? Jag skulle säga. Jag hör ingenting. Vi är ute vid sjön nu typ. Vi ska börja gå. Hallå? Hallå, Nathaniel. Hör du mig? Hallå? Jag testar att ringa. Prova att göra det. Hallå? Hallå? Jag lägger på. Okej, det här freakar mig. Det här är helt... Prova. Det här är helt sjukt. Det här freaks mig out. Ja, jag var på. Jag ringer på. Ställ dig här ska jag se om det är mottagligt. Ja. Hör du mig? Hör du mig, Nathaniel? Nathaniel? Hallå? Jag hör ingenting. Hör du mig inte alls? Hallå? Hör du ingenting, Nathaniel? Hör du mig nu? Hallå? Alltså, vi hör honom, men han kan inte höra vad vi säger. Det är någon konstig jävla störning där ute liksom. Så vi förstår ju det ganska fort, så vi fick lägga på telefonen liksom. I'm freaking out, man. Va? I'm freaking out, man. Det känns som en dröm. Det känns overkligt. Det känns inte verkligt det här. Nu har vi stått här snart en timme. Ska vi bege oss? Det finns väl inget annat val. Du tänker inte ge dig ut i mörker själv, antar jag. Kommer tillbaka gör jag ju. Hur vet du det? Det är en skog. Ja, men hur kan du vara så säker? Det var fan freaking out stones, precis som i Blair Witch-filmen. Och precis som de säger så finns det ingen mottagning. Det står att man har mottagning på telefonen, men när man ringer och pratar så är det något som stör. Nathaniel hörde inte ord vad vi sa. Men vi hörde honom, perfekt. Men han hörde inte oss. Är inte det jävligt konstigt, tycker du? När det är dåligt mottagning, då brukar man ju inte höra någon. Säg inte vattenflaskan, alltså måste fukta strupen. Det brukar ju vara så, att ingen hör vad någon säger. Nu hör vi Nathaniel helt klart och tydligt, men han hör inte oss alls. Jag säger bara att det här är en jävligt dålig idé. Ja. Det kommer fan freaka ur i skogen. Ja, det kommer fan göra det. Se på det här seriöst, Carl. Jag gör det. Det är ingen lek. Att grejen är... Det är ingen lek. Nej. De där jävla stenjävlarna. Ja, jag vet, men alltså... Ja, men då går vi nu. Ska vi gå nu? Nu. För jag tänker inte vänta en sekund på att det blir mörkt. Om det blir mörkt när vi är i skogen, då är det fan kört. Då freakar jag ut på riktigt. Jag vill i alla fall vara framme tills så länge det är ljus liksom. Ja, men då kör vi på en gång. Ja, nu. I så fall nu. Yes, jag tänker inte vänta en sekund till, så nu. Underbart. Tack så mycket, för jag vill inte gå själv. Nej, jag förstår det. Men det här gör jag för din skull. Det är fan inte för min egen skull. Okej, schysst. Jag vet inte om det händer något med dig. Jag har inte varit där. Vad fan gör man då liksom? Då...
Känns ju livet åt helvete. Ja. Vi måste ha missat leden helt. Det kändes som vi gick på leden där i början. Men nu är det ju bara ett helvete. Alltså, jag trodde du hade koll på den här jävla skogen. Men alltså kartan säger att vi ska... Man skriver ut kartan och vi hittar inte. Nej, men det ska du vara neråt. Du ser först ut på en jävla led. Och sen är vi mitt ute i skogen och det är ingen jävla stig någonstans. Du ska vara rakt ner till... Du ser ja, men att rakt jag... ner, vi gick ju fan nyss söderut och nu ska vi gå väst också, va? Att det, jag vet fan vad kartan säger, liksom. Det är så jävla tungt bara, den här skiten. Så se till att hitta rätt, för jag... Solen går ner, liksom. Ja, jo, jag vet. Jag vill ingenting heller än att komma fram dit innan solen har gått ner. Men kanske jag skulle kolla kartan lite bättre från början. Ja, nu då liksom? Höger eller vänster, rakt fram? Rakt fram, rakt fram. Okej, bra. Det är helt jävla 100 fram nu då. Det är helt 100. Du ser, det öppnas där borta. Det är en 200 meter till genom skogen. Så bör vi vara framme. Och den här skogen, den blir ju snårigare och snårigare desto längre in vi kommer. Det finns ingen led. Vi hittar liksom ingen led. Det finns inga band som är uppsatta där. Så går vi och till slut, då ser vi en öppning i skogen. Och vi kommer ut. Vi kommer ut vid sjön. Men det roliga är, vi kommer inte ut på rätt sida från sjön. Vi har gått hela vägen runt sjön, även fast kartan säger att vi borde komma rakt på den. Hur känns det att äntligen hitta fram? Jag slipper den jävla satskogen. Vad tror du om den här platsen? Här ska vi titta vidare. Det ser ut att vara lika sunkigt överallt. Ja. Men ja. Men man kanske går lite längre in om man bara tar i skogsbrynet typ någonstans. Jag tycker det ska vara schysst att ha tältet. Men... Ska vi gå vidare? Jaha. Fan. Vad är det? Är det mer? Ja. Är det om sjön? Välkommen till häxornas sjö. Du har nu nått din destination. Till skillnad från där som vandrar den här vägen under 1600-1800-talet så är du här för att bli upplyst. År 1669 skedde första häxtester här vid denna sjö. År 1677 redan hade över 100 oskyldiga kvinnor dränkts och stympats här i skogarna på Hälsjöberget. Alla under Knut Ulrikmans pastorat. Den 18 augusti år 1732 hade folket i Ådalen fått nog av pastor Ulrikmans skräckvälde.
Det smidde ihop ett uppbåd i Bollstabruk och folket vandrade ut prästgården i Sunnanåker och rövade med sig pastorn. Det brände hans familj utanför kyrkan innan de tog med sig honom till upp till häxornas sjö på Härsjöberget. Det gav honom bestraffning genom rådbråkning. Vad fan är det? Fan, ingen aning. Ja, de gav honom bestraffning genom rådbråkning innan de kastade hans lemlästade kropp i vattnet och lät honom drunkna. Innan sin död förbannade han alla på platsen och sa att han skulle döma det som mördade honom från Guds högra sida. Trevligt. 18. År 1802 skedde det sista kända häxtestet på Härsjöberget vid häxornas sjö. Det var en illegal handling då detta skedde. De fem männen som genomförde handlingen yrkade på att de sett henne med Lucifer och att det var hon som rövat bort 17 stycken av bygdens barn. Alla blev dömda till livstidsfängelse. Och innan vi ska slå upp tältet, då skymtar Robin någonting som hänger längre bort. Han går ju fram och sen ropar ju på mig. Och jag kommer ju småspringande dit bort och tittar vad det är för någonting. Och då hittar jag den här jävelska saken som något eller någon har hängt upp i trä. Jag vet inte fan vad det var för något, men sjukt jävla vidrigt var det. Och nej, det kändes inte alls bra liksom. Helt jävla sjukt i huvudet. Alltså du skämtar. Det är fan Blair Witch på riktigt. Det måste ju guiden ha satt upp. Det är ju Blair Witch på riktigt det här. Kolla. Kolla på skiten, det är ju helt stört ju. Det är bara, men vad fan hänger en riktig jävla dödskalle? Ja men jag vet inte, kan vi bara ta tältet nu? Jag skiter. Kan vi bara få upp en eld och få upp ett jävla tält? Så jävla trött på det här. Varför åkte vi ens ut hit? Fan, sämst jävla idén. Alltså jag tänkte den där kan inte vara, den där kan inte hänga där. Jag kommer ju fan inte sova. Jag tycker att vi gjorde rätt som skar ner den. Jag vet inte, det känns inte bra. Det är bara, det känns som att det var ett jävligt dumt val. Det känns bara så här. Men ger det, alltså ingenting kommer. Nej, men seriöst, vad fan? Vi alla har ju sett de här jävla skräckfilmerna och man vet ju vad som händer om man stör prylar och skit som hänger i skogen. Ja, men nu är vi inte en skräckfilm, nu är vi i skogen. Ja, men vad fan, du vet vad jag menar. Det... Alltså vi kan fan hinna tillbaks. Nej, för solen går ner nu. Det kommer vara kolsvart. Jag tänker inte gå ut i mörker idag. Då lägger jag mig i tältet och slår upp en eld. Eller jag vet inte ens om vi ska dra upp den eller, för då tror vi fan uppmärksamhet till det. Men det finns inte en chans. Det veckor som vi pratade med guiden och vad heter det? Ja, men jag är inte rädd för guiden. Det är bara något som är sjukt. Något känns bara... Det är något som... Det är något med den här platsen. Vad gör vi här ute? Det var det jag sa till dig, men du ville gärna visa sig att dra ut hit. Varför du vill ha svar på allt, som vanligt. Men nu får vi fan slå igång en eld. Ja, men jag kanske vill slänga in mina jävla saker först innan jag drar igång en eld. Kan jag snälla få göra, kan jag stänga av den där skiten? Slår igång en eld, vi sätter oss ner där, vi tar och käkar lite och vi börjar faktiskt lugna ner oss. Men en sak är ju säkert, inte försöka orientera med den här stora platsen. Nej. Oavsett vad som händer. Det var nog svårt att komma hit med karta mitt på ljusa dagen. Ja. Fan. Sa du om jag var lite sur på dig förut? Det är fan lugnt. Att
flippa ut från de jävla stenarna. Känner mycket skit bara. Var så stressad och orolig och med solen och allt. Det blir asbra ljus runt elden. Alltså, visst låter det som fåglarna ballar ur lite grann. Alltså jag har fan gåshud alltså. Okej, jag tyckte jag såg något bara sen skönt tror jag. Alltså helt ärligt. Nej men nu driver. Nej jag driver inte. Men titta inte dit bort då. För att... Det såg ut som något mörkt rörde sig på andra sidan sjön. Visst det kan ha varit en älg men... Du var säkert... Ja men helt jävla ärligt så såg jag någonting nu. Jag driver inte med dig. Okej. Jag tror jag hörde något där borta nu. Något knakar där borta. Hör du? Titta, nu. Nej, vad fan man får. Fan, vad ser vi upp nu? Sluta. Ja, vi får sätta oss här ner och så chillar vi ett tag. Vi tar... Okej. Det där. Det måste ju fan vara dom ju. Sluta! Det är inte roligt! Jag är fan van med att vara ute i skogen. Jag har aldrig hört det där ljudet förut liksom. Men det smäller som fan liksom. Och jag undrar, vad är det för något? Vad fan är det för jävla ljud? Och vi flippar ur alltså. Vi kunde inte riktigt bestämma vilken riktning det kom ifrån. För ekot sväller ju liksom över oss. Och nu blir ju oerhörda diskussioner om det här. Vad var det för något? Ja, men det var säkert ingenting. Det kan vara en älg, det kan vara en björn, det kan vara vilket djur som helst egentligen. Seriöst. Det kan ha varit träd som gick av. Grejen är också att det finns ju älg i skogen. Ja. De är jävligt tunga. Om de går på... Nej, lägg av. Okej. Jag försöker behålla lugnet, men det var inte det lättaste i den situationen. Och det här fortsätter under de kommande minuterna. Det kommer någon knall då och då. Och det är som att man känner i kroppen hur adrenalinet bara pumpar mer och mer för varje sån här smäll. Men det känns inte säkert. Jag vill ju bara gå och lägga mig liksom. Men samtidigt vill man ju hålla sig uppe för att försöka se liksom vad det som är det mystiska ute vid häxarnas sjö liksom. Så vi härdar ut de där smällarna och... Det är säkert guiden som vi pratade tidigare med som ringde oss. Men ifall det... Om det är han så hoppas jag att han har gett sig. För att det här var den mest obehagliga kvällen i hela mitt liv. Kan det inte vara någon djur då? Finns det något djur som... Någonting som knackar. Nej. Jag vet inte fan vad det kan vara. Sorry to tell you, but no. Ska du gå efter det redan? Ja, det får fan ta göra det. Jag är ledsen, jag vill inte heller hämta redan. Nej, jag vet. Upp här. Ja, vi kör på den. Jag håller med. Ska vi gå ut där en säng? Vi ser ju knappt elden nu. Nej. Vi håller på att slockna. Vi måste hitta... Här har vi ju. Åh fan. Det är så jävla mycket här. Vi behöver mer. Skickar du ut den jävla saken? Jag såg den på sidan. Jag vet inte vad det var. Men det kan säkert vara inbildning också. Nej, det var någonting. Jag såg något gå på andra sidan sjön. Och det är fan ingen inbildning. Det är en fråga.
Något jävla mörkt var som gick på här. Jag vet inte vad fan det var, men... Rätt nu, eller? Nu har vi en bra del. Ska vi tillbaka? Ja, det är lite bra. Vad som hänt här så är det relativt lugnt. Ja, vi har ingenting att oroa oss för. Fan lugnt. Egentligen, några knakningar i skogen är väl ingenting egentligen. Nej, men det är just därför vi sitter... Det kan vara en älg som var ute och gick där. Ja. Vi sitter bara på fel plats. Det har dött för mycket folk här ute. Ja. Och då flippar man nu. Då börjar jag tror inte då börjar hjärnan spöka runt. Ja, jag tror inte ens på jävla övernaturliga saker. Men vad fan. Det är sånt där händer. Och så bara med stenarna. Ja. Alltså jag var så här jävla nära på att hoppa av idag. Men jag tänkte jag måste fan ut. För att stanna där, det hade inte gått liksom. Vad är det? Hör du något? Jag hör något bakom. Bakom oss? Ja, det är någon som går där bakom. Pannan. Det här bakom alltså? Ja, här bakom. Jag var helt tyst och bara ta se om vi hör någonting. Annars sätter vi oss ner igen och försöker chilla. Jag släcker igen. Alltså ingen kommer tro mig. Ingen kommer tro mig när jag säger det här. Jag vet det. Ingen tror mig när jag säger det. Men det är svårt att tro på det själv så här efteråt. Man funderar, inbillar vi oss bara. Men jag tror det var från öster liksom. Typ senare. Jag tror det var typ nästan natt eller om det var natt. Då hör man kyrkklockor. Och det är där hållet som Torsåka kyrka låg liksom. Och den är liksom, det är en ruin. Det finns ingen kyrka kvar. Robin! Vad är det? Det var kyrkklockor. Det där var fan kyrkklockor. Det var kyrkklockor. Kan vi göra det? Jag vet inte, de skrämmer upp oss jävligt över telefonen. Och sen så hittar vi den skiten och åker hit och läser massa texter. Och... Kan inte spöka runt i hjärnan? Fast det stämmer inte, för då hade vi inte båda hört det. Det är att det enda vi båda hört egentligen. Det är knackningarna. Ordentligt. Egentligen. De hörde vi. Och klockan. Klockan. Jag vet inte. Finns det inga... Men den där kyrkan är från tidigare. Den togs ju sedan, alltså som senast ur bruk på tidigt 1900-tal. Mm. Det är ju bara en kyrkoruin. Och rakt dit bortåt. Det är fan inte klokt alltså. Men okej. Men det är helt jävla omöjligt att en klocka ringer. Nu ringde inte. Och hur fan skulle vi kunna missta någonting på en klocka? Det går ju inte. Det står ju knappt något om en kyrka, så det är inget som kan spöka till i huvudet heller.
Det står ingenting om det. Gör det. Vänta, nu ska jag tänka. Så. Om vi går tillbaka hela vägen till bara. Sa honom på kommer vi någonting om en kyrka? Nej. Eller, guiden? Nej. Jag tror inte det. Lappen där uppe då. Lappen där uppe. Minns knappt vad jag stod på den lappen. Det var någonting om ett pastorat, minns jag bara. Ja. Den jävla... Vad var det hette? Ulikman. Jävla konstigt. Det är helt omöjligt att det kan låta. Alltså, det finns inte en chans i helvetet att de där kyrkorna, alltså att kyrkans klockor ringer, för den är nere liksom. Det är en ruin. Då där, alltså fan, då funderar jag, alltså fan, ska man springa till bilen, försöka hitta tillbaka, för det där kändes inte alls bra liksom. Efter den där jävla händelsen. Jag kunde nästan inte kontrollera mig. Jag visste inte vart jag skulle ta vägen. Jag ville bara springa rakt ut i skogen. Men jag visste ju, på natten, det kommer inte finnas en chans att jag kommer kunna navigera mig tillbaka genom den här skogen. Inte en chans. Dimman har dragit in. Det är bra. Här är dimma. Helt seriöst. Driver med mig. Det är mamma bara drag in. Driver med mig. Kom. Såg du det där? Vadå? Såg du det där som glimmade till där bakom? Andra sidan. Nej, ja, jag satt sidan ner i elden. Det var någon som glimmade till andra sidan. Det var någonting där. Precis där vi hörde ljudet. Du driver med mig. Nej, jag driver fan inte med dig. Jag såg någonting där borta. Jag såg att det glimmar till där borta. Jag såg det. Jag ser ingenting, alltså. Jag ser ingenting. Okej. Men så glänser det i träden där uppe. Det är rakt i på sjön. Det är rakt i på sjön. Alltså, lägg av. Sluta! Låt det vara. Jag vet inte vad som händer. Men vi har sett. Okej. Nu är vi häxorna sjö. Jag vet inte vad som händer. Men vi har sett. Jag visste inte vad jag skulle ta mig till. Jag var så jävla rädd då. Och då... Låt oss gå på en resa. En resa som ligger 2 månader tillbaka i tiden. Jag vandrade efter häxleden för att finna häxornas sjö. Välkommen till häxleden som leder till häxornas sjö. Denna resa gjorde jag utan mina dokumentärspartners, Nathaniel och Robin. Hans fru kanske har försvunnit i skogen. Vi har precis hittat häxleden, men det är här efter häxorna går. Vad jag skådade där ute fick mig förstå vad man hade väntat sig. Jag tycker jag såg något på den sidan sjön, tror jag. Alltså helt ärligt. Sluta då för fan! Redan innan min resa dit tillverkade turistinformationen som jag och en annan dokumentärspartner vid namn Erik Sundstrom fäste på träden för att få känslan av en gammal turistattraktion. Varför är det så här? Wow.
säger bara att det här är en jävligt dålig idé. Sedan hängde jag upp tåget som jag tidigare tillverkat en dag. Det är ju Blair Witch på riktigt det här. Tillbaka i hemmet så skapade jag en fejkad hemsida där jag kunde placera telefonnummer till min andra dokumentärspartner, Simon Tomiston. På det viset kunde jag ringa till kommunen som i själva verket var en skådespelare utan att någon anade oråd. Någonting stör han, fan. När jag skulle vara avsändare skulle jag öppna upp en tillkast som kallas sexskön, men som inte har något med att göra. Det blir bara skummare och skummare. Han i sin tur gav mig ett nummer till en annan skådespelare som gestaltade guiden till häxledaren. Det har hänt mig. Jag har varit med och letat folk som har gått bort alla gånger. Sett hon inte övrigt in så har något hänt som har fått henne att tro att vi ska. Nu var det bara att vänta på vår resa till den ökända sjön vid namn Häxornas sjö. Tyvärr må jag ju erkänna att jag är inte säker om det blir fullt team som kommer åka ut. Och då berättar han att han hade tagit på allting. Jag åkte hem och vi bestämde att jag fortfarande skulle ha en roll i det här då. Att jag skulle ringa och vara orolig. När väl skräcknatten kom så förberedde mina andra dokumentärspart vad Robin hade att vänta sig den natten. Då kan vi gå igenom planeringen. Där nere bör vi kunna sitta någonstans tycker jag. De ska vara där borta då. Det såg ut som något mörkt rörde sig på andra sidan. Även i dagens samhälle kan folk tro på häxor. Och jag har gått med på, jag har gått på det hela från första scratch liksom. Även fast vi kanske känner oss väldigt upplysta så kommer de sitta om 100 år och skratta åt oss. Vi människor måste bli mer upplysta för att samhället ska gå framåt. Det var ju vid tiden de hade bränt häxorna förr i tiden för att de hade haft samlag med djävulen och höll på med häxkonster och sånt. I Torsåker startade den största häxhistorien i världen någonsin. Precis som prästerna vilseledde befolkningen på 1600-talet vilseledde jag mina dokumentärspartners. Till skillnad från det som vandrar den här vägen under 1600-1800-talet så är du här för att bli upplyst. Med hjälp av desinformation och självsäkert talande kunde jag leda dem in i det övernaturliga. Och ingen tvivlade en sekund, hur otroligt det än var.